Bamse och lille skurt hoppa ut i skogen. Då kom skalman, trampade svamp, snubbla på en katt. Bamse sa kom hit, kiss eller kiss eller kiss miss. Så ska du få en köttbulle när vi kommer fram. Snart så såg de farmors hus långt upp på kullen. Lille skurt han sprang så fort hela vägen fram. Då sa Bamse, nu springer du för fort, vänta på oss andra. Vi har inga långa ben och Karlman han är klött. Klött. Kom in, kom in i stugan din, så ska ni få äta köttbullarna lingon på och kläs i stora lök. Vill du inte ha någon hård, stora starka Bamse? Nej tack, inte nu, för jag är så mätt. Då sa lille husmusen, orden är stulen. Bamse sprang så snabbt, fånga Janssons katt. Icing bajs i lilla katt, du får ont i magen. Inte hitta på något bus, spring till farmors hus. Så var sagan slut.